det som gör det unikt är ju dels att vi har den här simulatorn där man kan göra ett energitest och få en analys på vad man kan åtgärda och vad man kan spara pengar på. Sen har vi vår shop också där vi har samarbete med olika leverantörer. Det gör att vi kan ge våra kunder rabatt på det de faktiskt vill åtgärda.